Frågan är berättigad, det borde väl du också ha svar på. Thomas, Sebastian Raja lagt som med 5 mål, 1 mål i varje match så här långt, kvitterade senast mot Örebro i ett kritiskt läge. Vem ska kliva fram och göra målen för Djurgården om bensinen tar slut för nummer 25? Sebastian Rajalaxo. Det är klart att mittfältare har ett snitt på ett mål per match, oavsett om du är nykomling eller inte. Det är klart att inte det håller. Men jag tror att lite som Sigge Jonsson var inne på, han gör de här förändringarna, sätter upp 2 spelare på topp, och jag tror verkligen Dahlberg och Jonsson kommer vara riktigt, riktigt jobbiga mot Da Cruz och Tobiasson i mittförsvaret i Gais. Matchen är igång på Stockholms stadion. Ingvarsson kunde inte hålla pipan längre även om publiken sjöng oroligt vackert. Vad händer där förresten? Wahlström, klarar han sig med bollen innanför straffområdet? Ja, det gör han. Ja, det är underbart, jag måste säga det. Jag har faktiskt också spelat AIK, men jag måste säga det, Chris. Jag älskar såna här när de har traditioner, när de ställer sig upp. Och det är mangrant man ställer sig upp. Jag lovar det som spelare att man reser sig både 10-15% när man får det här stödet från publiken innan matchen. Ytterligare en grej som vi har snott från England. Du tar vad som helst, kopiera vad som helst. Varför uppfinna hjulet 2 gånger? Det är flera lag än Djurgården i Allsvenskan som har det. Jag tycker bara att det är fantastiskt bra. Hade ni något i Coventry när du spelade där? Sjöng de för er? Jajamensan. Okej. Okay. Även om det gick lite si och så ibland. Ska vi se vad Gais i helvitt för dagen hittar på. Ekong släpper bollen bakåt. Och så får han sig en liten smäll. Hedinsson, islänningen. Lyfter man framåt. Marcus Johannesson. Rakt på Hedinsson. Här då möjlighet för Wanderson då. Kormo. Och så är det avvinkat för offside. Här har vi den tuffa tacklingen på Ekong. Prins Ikve Ekong. Och där blir han också trampad på sitt knä. Uppe på benen igen. Full fart på Enrico som alltså fick fortsatt förtroende i den här matchen. Annars har han varit lite bänkvärmare den här säsongen. Och ändå är han den brassen som rankades lägst när både han och Thiago Quirinho da Silva kom till laget. Då har Enrico spelat med. Wanderson tacklas som kull, får frispark och Gais är inlett pickt. Och det är ju Magnus Perssons spelfilosofi. Under Roland Nilssons tid så inriktar man sig mer på försvarsarbetet. Ett ordnat försvarsarbete. Nya Gais vill kliva framåt. Och det är just Wanderson som tar hand om frisparken. Wahlström, inga problem. Oskar Wahlström som har spelat 2,5 match. Sedan Padembo Turay skadade sig i den berömda snömatchen uppe i Gävle. På tv-tittarna knappt kunde se bollen. Så mycket snö låg det på Strömvallen. Lundén fram med bollen mot Wanderson. Längst fram ligger alltså Christos Christoforidis.
intressant spelare. Gjorde 3 mål på 9 matcher. Har haft skadeproblem från och till. Här kommer Djurgården. K-match. Jan Tauer med sin vänsterfot. Ganska öppet i straffområdet. Bollen slås undan utav Ekholm. Till inkast. Och Djurgården kommer fart på kanten. Raja Laxo, Tauer, snett inåt bakåt, då fanns det ingen djurgårdare där. Mattias Jonsson jagar efter. Den migranten där, bollen ifrån Bobby Friberg, Bobby Friberg, Da Cruz. Snart hela plan i skugga och då lär det väl kännas lite grann i märg och ben och spelarna också. Att det är kyligt. Det ska de inte göra. När de börjar frysa, då börjar man nog ifrågasätta sin insats. Då ska man bytas ut. Undan utav Lundén. Fredrik Lundgren som av någon anledning nästan alltid gör mål mot just Djurgården. Här vinner han inte bollen. Istället kan Jan Tauer släppa bollen bakåt och så kommer skott! Och det är Raja Laxo som skjuter. Ja, motståndarna borde ju ha lärt sig ifrån vilket hörn han kommer och han har ett bra skott. Sebastian Raja Laxo, ny publikfavorit här på Stockholms stadion. Han blir nästan chockad att den inte går in. Riktigt, riktigt bra skott. Det är en fin räddning utav Dimi Jankulovski och matchens första hörna till Djurgården. Enrico tar hand om den. Skruvas in. Och så tappar Jankulovski det läget. En nickmöjlighet för Djurgården. Titta på den här räddningen. Mattias Jonsson har nog räknat att det är mål. Titta på Mattias Jonsson, nicka ner den i huvudet på honom. Där! Ja. Andra hörnan, från andra sidan då. Inåt skruvad utav K-match och Dimi Jankulovski får bekänna färg i inledningen. Enrico. Tauer. Någonstans ute på Karlavägen eller någonting i den stilen. Raja Laxo med bästa möjligheten så här långt och det är bra tryck i skottet. Han är inte blyg för att vara 19 år. Ja, riktigt bra träff. Men det är Jankulovskis styrka. Riktigt, riktigt duktig på att flytta sig sidled. Ryttesen. Ner med bollen på fötterna hos Raja Laxo. Mattias Jonsson snabbast fram. Lundén. Närkamp mellan Kristoforidis och Kuivasto. Den vinner Djurgårdens mittback. Så tar Sebastian Raja Laxo fart. Ekong. I djupet. Det är en bra boll slagen utav Ekong ut till just Persian. Och det blir bara inspark utav det där för det blir ett så kallat motlägg. När Persian försöker lyfta in bollen mot Djurgårdens mål. Ja, Magnus Persson som sagt hade bra säsonger i Djurgården, gick sen till IFK Göteborg. Då pratade vi om spelameriterna, men där drabbades ju han av besvärliga skador. Man trodde nästan att karriären var över för Magnus Persson när han lämnade Göteborg, kom tillbaka till Djurgården och vann ett SM-guld. Var med i det bygget som klev upp från Superettan säsongen 2000. Kom tvåa i Allsvenskan 2001 och SM-guld 2002. Där var Magnus Persson med. Dormas får tjäna på bollen. Jag gillade redan att spela där syriska. Han har offensiva kvaliteter som det är få ytterbackar allsvenska som har. Kan även använda som offensiv mittfältare också. Lundén. En gång i tiden anfallare i Göteborg. I alla fall mycket offensiv mittfältare. Och sen var han i Elfsborg ett kort tag. Och numera Gais alltså. Så tappar man bollen på mittfältet. Enrico.
Edinson. Ut med bollen till Lundén. Han väljer att spela långt. Det är en bra boll mot Vandersson. Ingen gejsar in i straffområdet. Jo, nu ansluter två. Christos Christoforidis. Letade efter Hedinsson. I höjd med straffpunkten. Raja Laxo tar fart. Jagas utav Fredrik Lundgren. Raja Laxo, så vänder han in. Och så kommer väl det där skottet. Ja då. Han gör det. Han gör samma sak hela tiden. Och det är svårt att ta honom, för han kommer med fart. Det är en av hans styrkor. Alla pratar om att han har gjort mål, och ska man vara lite kritisk så har han faktiskt studsat lite rätt för honom. Men titta på den tredje löpturen som han tar med guys. Han bara kör. Alltså, jag menar, det är ett fysiskt praktexemplar. Det är hans absoluta styrka. Det är en kraftfull löpning, och han orkar ju köra också. 8 mål på 29 matcher i Superettan, eller i Jönköping. Förra säsongen. Ekong modigt att kliva fram när André Komac hade benen högt uppe. Persian utmanar Komac, spelar han galet rakt på Raja Laxo. Vandersson spelar bort bollen för Raja Laxo. Så klingar det till också. 1-0 till IFK Göteborg. Jonathan Berg i den 10:e spelminuten på Ullevi. Lär det bli jubel här på Stockholmsstadion när det kommer upp. Ska vi se vad Djurgården hittar på istället. Raja Laxo, det mesta hänt på vänstersidan så här långt i matchen. Lundgren. Edinson, Ekong på ett tillslag. Mycket luft på den bollen. Dimponeros Vandersson som, vi får säga, vinner ett inkast i närkampen med Lance Davids där. Vandersson, Ekong. Bollen är alldeles för brant för Durmas att hinna upp. Och precis så som du poängterade tidigare, en offensiv back med kvaliteter. Nu låg han väldigt högt upp. Jag vet inte om ni har sett den informationen, men det är så att Ljungskile, som är sensationellt besegrade Elfsborg i sin senaste match, också har tagit ledningen borta mot svårspelade Trelleborg. Farkovic målskytt. Här då. Raja Laxo. Dahlberg. Sölje Ottesen. Tiasson som fanns in i straffområdet. Men hemmalaget får applåder för sitt spel, och sanningen att säga, guys har inte varit framme. Några speciellt farliga attacker inledningsvis. Offside på Mattias Jonsson. Fortsätt spela, signalerar Ingvarsson. Ottesen, tuff i närkampsspelet. Mycket bra boll. Persian utmanar Tower, och så spelar han snett framåt. Och tanken var god. Christoforidis fanns längst fram. Försöker sätta den hårt in framför mål. Friberg, där Kroos kastar. Vandersson tar med sig bollen elegant. Kan han avsluta? Ja, den täcks undan utav Marcus Johannesson. Försöker stöta bollen med yttersida. Vandersson. Enrico. Mot straffområdet. Ett avslut som Dime Jankulovski inte har några problem med. Men snabb omställning från Djurgårdens sida på den fasta situationen för guys.
Jan Tauer har fått sin smäll. Tar sig för vristen. Det är det lilla stället där man är oskyddad som fotbollsspelare. Ofta som man tas på utsidan så här så har man stukan, och framförallt när jag gick upp i nickduell. Men ser inte kanonbra ut för han. Ser du situationen igen? Där kommer han ner och han vrickar till foten, högerfoten, ganska rejält. Jajamän, han landar lite olyckligt på Parfans fot också. De har inte riktigt koll på foten. Ett alternativ blir ju att sätta in då den unge Per Johansson som debuterade mot Gävle. Kommer till John Tower är fit for fight igen. Tower som var avstängd senast mot Örebro. Även om han enligt då egen utsaga inte trivs att spela på konstgräs, så att Djurgården roterar så att de spelare som absolut inte vill spela på det här konstgräset, om det finns möjlighet så kan de slippa. Om det inte är riktiga nyckelspelare. Och därför Per Johansson spelade den matchen. Tower var dessutom avstängd efter 2 gula kort i matchen mot Halmstad. Det var faktiskt det sista gula kortet kom i spelagången. 2-0 nu. Göteborg har stor uppvisning mot AIK hemma på Ullevi. 2-0 nu inom loppet av 15 minuter. K-match. Davids. Rakt på Bobby Friberg. Dacros. K-match. En möjlighet till att lyfta in. Dahlberg. Fastnar på Lundén. Och publiken vill ha det till en straffsituation. Vad säger du, Thomas? Nej, det ska mycket till för att ska döma straff. Det är klart att han... Nej. Dahlberg som inledde det allsvenska målskyttet för Djurgården den här säsongen. Efter 6 spelade minuter mot Norrköping i den allsvenska premiären. Det enda målet som har kommit också för Dahlberg. Det är precis det där matchen behöver. Den har inte riktigt kommit igång. Ett par närkamper. Det har varit helt fritt från intensitet än så länge. Marcus Johannesson lyfter mot Dahlberg. Power är ju kurant igen alltså. Spelar vidare. 56-44 är bollinnehav. Djurgården har haft god kontroll. Inledningen på den här matchen. Vi har spelat över kvarten. K-match. Power. Lång boll mot Dahlberg. Den är bra slagen. Dahlberg snett inåt bakåt. Enrico. Baket gjort utav Bobby Friberg. Dacros att bryta i allra sista stund. Kommer ett nytt försök från vänstersidan då. Dahlberg mot Raja Laxo. Mattias Jonsson finns inne i straffområdet. Det bara till inkast för Djurgården som kan flytta fram sina positioner. Ja, det är strålande gjort av Dahlberg, och dessutom slår den här snett in ett bakom. Riktigt, riktigt bra. Och jag tror faktiskt att det är Durma som offras och gör en avgörande glidtackling för Gais del. K-match. Lance Davids. Ja, han prövar att skjuta. Rakt i ryggen på Hedinsson. Tower, Dahlberg och Jankulovski på Mattias Jonssons nick. Här är Mattias besviken. Helt fri nick och får inte träff på den. Skriker ut sin frustration. Bra inlägg. Djurgården har börjat ta över och börja skapa lite målchanser.
Lance Davis når högst trots att Edinson snäppet längre. Durmaz samarbetar med Fredrik Lund, men bollen kommer tillbaka på Gais planhalva ganska snabbt. Durmaz är kom. Lundgren ser där att mittfältarna har skiftat position. Da Cruz. Jankulovski får inte plocka upp den där bollen. Ja, mycket bra gjort av Da Cruz. Komac. Raja Laxo. Dahlberg tar ner på bröstet. Kan inte gå runt. Djurgården. Enrico träffar ganska snett med foten på bollen vid det där skottet. Ja, Dahlberg visar sig sin absolut bästa sida. Fantastiskt stark att hålla ifrån. Två tillfällen. Först läget där han lägger snett inåt bak. Han kommer löper och så här. Han står mitt i straffområdet och Gais spelare har inte en chans att komma åt bollen. Target player. Det var Djurgården använde Dahlberg som. Här kommer Raja Laxo. Uppvaktas av Ekong som kommer på fel sida. Raja Laxo. Och så tar han skott igen. Sen hittar Enrico som kommer rättvänd och kan ta fart, utmana Durmaz. Wanderson kan sätta spelet åt andra hållet för Gais istället. Christofridis spelar galet. Komac söker Dahlberg, där Kroos i vägen. Christofridis finner inte kappbollen. Och Gais har svårt att hitta något spel. Om man inte når... Jaha, såg ut som han. Så därför vill jag ha repris här. Ropa till, till bussen. Men bra gjort av Otsen att komma upp den nickduellen. Med noll skott på mål så här långt. Ja, de har inte fått iväg ett skott överhuvudtaget mot mål. Här fast situation för Gais. Då har man en möjlighet att flytta fram. Då spelar man kort. Wanderson längs marken till Fredrik Lundgren. Så försökte skarva mot Christofridis. Wanderson. Djurgården löser det där bra. Framförallt Lance Davids. Mattias Jonsson kommer till korta i närkamp med Durmaz som bara kliver in i den närkampen utan att tveka. Här boll på djupet mot Christofridis. Det är första gången, det är inte första gången Wahlström får känna på bollen, men som har riktigt ingripa. Ja, bra gjort av Koivas och följer med honom hela vägen och har kontroll hela Christofridis löpning. Lyfter långt mot Christofridis. Kurva stor. Kommer att få undan till inkast. Lundén.
Pashuan. Står bollen långt framför sig men ordnar fram Gais första hörna i matchen. Förra gången hade han en otur. Han fick ett motlägg via Jan Tauer och så blev det bara inspark utav. Den här gången fick han utdelning. Här kommer hörnan. Högslagen mot Fredrik Lundgren. Det där vet djurgårdarna. Lundgren är farlig. Och Hannesson. Kuivas då. Dålig kommunikation i djurgårdens försvar. Kuivas då var ganska ensam. I det där läget. Och Gais kan flytta fram positionerna. Bobby Friberg, Da Cruz. Kastar långt. Ja, mycket långt. Inte så undan utan Sölvi Ottosen. Eko. Friberg, Da Cruz. Lågt slagen, Kuivas då. Han hjälper sin målvakt Wahlström. Urmas, den är snålt slagen. Mattias Jonsson lyckas inte peta bollen förbi Dimi Jankulovski som är kall. Han står kvar. Han kastar sig åt något håll och läser av Mattias Jonsson. Det är matchens bästa möjlighet. Har vi berömt Urmas och så gör han sådär. Ja, och Mattias Jonsson träffar inte ens bollen. Kamp med Komarts. Komarts håller inte med som ni kan se. Rutinerat utav Persian att hålla undan Komarts och sen följa med det steget bara och gå omkull. Komarts var rätt ute där. Ja, det är väl så att Komarts om någon borde väl kunna de knepen som en offensiv spelare. Det frispark lite längre fram den här gången för Gais. Inåt skruva, det är bra tryck på den. Inte hotfullt direkt men bra tryck i skottet. Med vänster fot. Christos Christoforidis. Rätt med den bollen till Hedinsson. Wanderson. Gais börjar komma tillbaka mer i spelet nu här i den senare delen utav den första halvlek. Lundén. Pashian får Jan Tauer över sig. Tauer blir fly förbannad. Och det var ju inget annat än en offside. Sen Enrico försöker spela kort. Enrico får möjlighet att skjuta. Träffar stolpen! Enrico träffar stolpen. Och så ordnar han fram en frispark också. Han obstrueras för att ta sig fram. Utan Mattias Jonsson. Bra väggspel. Den är Jankulovski långt, långt ifrån och den går innan stolpen. Frispark, intressant läge för Djurgården. Enrico ska ta hand om den. Jankulovski vill att muren ska täcka närmsta stolpen åt honom. Ja, den kommer ju bli inåtskruvad, vänsterfotad. Enrico. Power stod ganska fri vid bortre stolpen. Eller en bit ifrån den. Det är nog rätt överraskande den här bollen damp ner för den var ju ganska bra höjd också att nicka på för Jan Tauer.
du, jag förstår att Jankulovski tittar långt på den bollen, för han är så långt ifrån den här bollen man kan vara. Bra tryck på skottet också. Ottesen signalerar till Ingvarsson om den oskyldigheten som begicks. Ljungskile överraskar. Verkar ha hittat spelet nu. Efter att ha haft en svår start på allsvenskan. Titta här då. Persian skjuter. Wahlström sätter retur. Ingen gejsare följer upp på den. Christoforidis fanns. Det enda man kan säga med Tauer är att både positiv och negativ märks. Det händer i alla fall någonting när han är inblandad. Klart att det är ett dåligt ingripande av Tauer i den situationen. Tormas. Lance Davids kan inte kontrollera den höga bollen. Inkast guys. Andersson. Offside på Persian. Han har klivit fram lite i den senare delen här utav halvleken. Titta här, Kitten. Ska lära någonting. Assisterande domaren. Jag förstår att Martin Ingvarsson inte kan se någonting. Men han ser byxdragningen hela vägen. Är man helt regelboken så är det gult kort på Persian. Christian, assisterande domarna ska inte bara döma för försvarande lag. Här måste man kliva in och visa. Det är ett gult kort. Ekong varnas för den tacklingen eller den satsningen på Mikael Dahlberg. Ekong går säker från avstängning. Det är bara en spelare i Gais som riskerar avstängning med gult kort. Det är Andreas Tobiasson. Däremot så tycker jag att det där gula kortet är tufft. När han går upp med raka armar och precis som Dahlberg gör. Jag menar, han kan lika gärna träffa Ekong i ansiktet. Kamp ska vi ha. På match tar han om frisparken. Nicken över utav Sölvi Ottosson. Och i programmet för första minuten så ser vi att Gais spelare nummer 8, principen Ekong, får varnas. Sen har vunnit många dueller där inne centralt på mittfältet med det starka huvudspelet. Ja, de fick igång Ekong, en riktig armbåge. Ja, men det ska vara kamp. Johannesson lyfter långt och inte med rätt adress. Ja, Ekong har ont efter den där smällen. Tower, Raja Laxo, Dahlberg, Lundén. På match. Det är bra gjort utav Dime Jankulovski som dessutom tar hand om den där bollen också. Det är inte bra gjort, det är strålande gjort. För det är mål annars för Djurgården. Riktigt bra gjort av Dimi Jankulovski. Durmas dras i tröjan utav Enrico. Då kommer kortet upp. Enrico varnad. Han har ett gult kort redan. Hans andra då. Den här säsongen. Ja, tröjdragningar, det är ju sånt man vill stävja sedan, ja, vad kan det vara? 2-3 säsonger tillbaka, då tar man tar ju olika policybeslut på vilka saker man ska titta extra noga på. Jag vill minnas att det var just såna här tröjdragningar man skulle vara extra hård på. Det här var ju, syntes ju ganska tydligt vad Enrico gjorde, men vad man tänkte, det var just de här tröjdragningarna in i straffområdet vid fasta situationer och sånt där. Edinson, Ekong. En klok spelare, Ekong. Titta på honom. Alltid lugn. Sansad, har en tanke med sitt passningsspel. Durmas.
får möjlighet att lyfta in bollen med sin höger fot. Det blir en lågt slagen boll som Johansson kan mota bort. Tobiasson. Det är lite knuffad i ryggen utav Mattias Jonsson. Det bäddar för Sölvi Ottesen. Ottesen har Raja Laxo ute till vänster. Bollen till Enrico, sen till Raja Laxo. Då vill han vandra in för att skjuta. Hittade Lance Davis istället som var på väg framåt. Och den passningen var inte alls för lyckad. Här ser vi Jankulovskis prestation. Irriterat. Ingvarsson är fram och pratar med Paul Lindholm är som står där och har en diskussion med Ingvarsson. Ja, det är situationen när Mattias Jonsson tacklas som full. Ja, just det. Då vill man gärna ha en ett kort efter det. Men jag såg ingen arm som gick upp från Ingvarsson. Här ser vi situationen. Krokar fast till Mattias Jonsson. Nej. Det ska inte vara någonting. Nej, det är ingenting att snacka om. Paul Lindholm är ofta den som är snabbast upp och tar de där diskussionerna. Assisterande tränaren i Djurgården. Bra fart här på Persian. Grann av med bollen till Jan Tower. Eller Jan Tower vinner bollen. Till publiken, samma publikens applåd. Edinson. Wanderson. Edinson tar tillbaka bollen. Persian flyttas än en gång på utav Jan Tower. Och Djurgården kan ställa om i attack. Tower. Dahlberg. Tower. Enrico som ju har haft en stolpträff redan. Bobby Friberg där, Cruz. Enrico. En gång, två gång. Både med vänster och höger foten. Han är ganska bra tillslag med bägge fötterna faktiskt. Brassen Enrico. Som alltså kom till Djurgården. Ja, bra försvarsspel, mycket bra att täcka bort den där. Har så många andra och brassar i allsvenskan Atletico Mineiro som moderklubb. Atletico Mineiro som nästan specialiserat sig på att producera spelare till allsvenskan. Kan man tycka. I alla fall så kom ju Afonso och Paulinho, en av de två första. Med riktig kvalitet därifrån. Lundgren. Där bollen rinner bara ut. Dahlberg förlänger. Så kommer bollen tillbaka till Dahlberg. Kovacs tacklas ut av Andersson och får frispark för det. Täckte bollen trots att han hade Tony Kuivasto på sig. Djurgården mer resoluta i närkampsspelet nu.
kommer med en sista ansträngning här i slutet utav den första halvleken. Misslyckad rensning. Kan bli till möjlighet för Djurgården. Raja Laxo tvekar lite. Och kliver Tobiasson fram. Stupar på Ottesen. Och publiken reagerar naturligtvis som en hemmapublik gör. De tycker inte det där var någonting. Strålande boll. Durmaz. Ekholm. Vänder bort spelet mot Jonas Lundén. Han söker Persian och det var en svår passning från Lundén. Det borde han be om ursäkt för. Eller om det är Persian som ber Lundén om ursäkt för att han inte riktigt var på tårna där. Jag vet inte. Vad tycker du? Jag tycker spännande att se den där bänken. Det är som du säger på Lindholm som utbrott och uttalande. Jag tycker verkligen att... Titta här vad Durmaz kommer fram. Perfekt tackling utav Sölve Ottosen. Den är klockren. Enrico och Bobby Friberg da Cruz kliver in framför Enrico, så tappar han bollen. Friberg tillbaka, Enrico har bollen. Komac tar ett steg fram när han ska så att säga chippa med sig bollen. Ja, bra gjort av Enrico. Jag tänker bara avsluta på Lindo. Jag tycker att det är ju verkligen Sigge Jonsson ska uttala sig. Varför ska han gå upp och säga till domaren vad han ska göra för jobb? Jag förstår inte. Okej att man har aggressioner och att man är med i spelet, men sitt ner. Eller så söker du som huvudansvarig i någon annan klubb. Ottosen än en gång. Han högst uppe på de höga bollarna. Alls tokigt av Hedinsson. Ja, mycket bra. Ett överhopp som inte är meningen. Och så sen så bara kliver på. Aha, riktigt bra läge för Gais. Han har ont. Haltade lite grann på sin kant. Lance Davids. Enrico. Han sett pigg ut i den första halvleken. Så får Sölve Ottosen sen en smäll utav Hedinsson. De två islänningarna mot varandra. Eller Vandersson som var sent in i den där situationen. Nej, jag tror det var islänningarna som drabbade samman. Nej, det var Vandersson. Korrigera mig där. Ja, det är med dobbarna också. Ja. Här då. Och det är en jätteräddning utav Dimi Jankulovski på Mattias Jonssons nick. Har ni sett? Ja, och närmare så där kan man ju inte komma som forward. Säga vad man vill. Mattias Jonsson har varit inblandad mycket, men titta på Dimi Jankulovski. Kalasräddning. Han är bra på linjen. Han är säker i närspelet. Dimi Jankulovski som tippar den här bollen över till hörna. Djurgårdens tredje matchen. Jankulovski tippar undan, attackeras och får frispark för det. Det är full satsning från Mattias Jonssons sida. Vi har
0-0 här på Stockholms stadion. Halmstad Malmö har inte börjat än. Matchen börjar 8. Vi har 2-0 till Ljungskile borta mot Trelleborg. Och vi har 2-0 för IFK Göteborg mot AIK. Så är läget i Allsvenskan just nu. Wanderson trycks undan utav Sölve Ottesen som spelar hårt men schysst i många fall. Durmaz. Ekong. Jag säger det är klass. Ekong, en bra, bra fotbollsspelare. Lundén har med sig Persian som sticker på insidan utav Jan Tower. Och så tappar Tower bollen till Hedinsson. Hedinsson som vänder och vrider. Här kan det bli någonting för Gais. Och så är en oschysst tackling in i straffområdet som gör att Djurgården får frispark. Tower är inte riktigt nöjd med situationen där. Och återigen, det händer saker runt omkring Tower. Hedinsson. Enkel liten passningsfint. Raja Laxo har efter det där skottet blivit lite mer anonym i matchen. Hedinsson. Persian. Ja, Kristoforidis. Ja, det är bra spelat. Kristoforidis. Men det är offside vinkat också på han som är uppsatt som ensam forward idag i Gais. Ingen dålig passning alls från Persian. Det är nackdelen när man är en forward. Det blir så mycket lättare för försvarande lag att ha koll på honom. Det är därför man behöver de här löpningarna bakifrån för att ställa några frågor till motståndarnas backlinje. En minut stopptid. Raja Laxo. Bollen till Mattias Jonsson får den nästan till skänks. Jonsson letar efter någon att spela. Bobby Friberg där Kroos snickar undan. Eko. Som du har gett mycket beröm i den första halvlek. Eko. Offside igen. Den här gången på Hedinsson som ligger, ja, vad kan det vara, 2-3 meter. På fel sida. Där går signalen för den första halvleken. Och vi konstaterar att det står 0-0 mellan Djurgården och Gais. Din summering, Thomas? Första 15 minuter var ett riktigt sömnpiller. Sen så började det hända lite saker. Och Djurgården har vi skapat de klart bästa chanserna. Stolpträffen och Mattias Jonssons chans. De klart bästa chanserna. Här har vi lite paussiffror. 10 avslut för Djurgården, 3 för Gais, 4-1 på mål. Stark bollinnehav för hemmalaget, 59-41. Frisparkarna jämnt fördelade. En ganska schysst match, men tuff ändå. Det där snabba målet uteblev i alla fall för Djurgården, det som Sigge Jonsson verkligen ville ha. Han kanske tänker att man laddar om till den andra halvleken här och får det då istället. Gais vill ju naturligtvis annorlunda. Ekong. Tanken var att Hedinsson skulle kommit löpande där, men det kom han ju inte. Lundgren. Bollen ut till inkast för Djurgården. Kuivasto. Ottesen. Djurgården har ju ett par forwardsalternativ att laborera med. De har ju bland annat Jons Kusiasar på bänken. Och dessutom då Thiago. Brasilianaren. En boll för Hedinsson att löpa på. Titta här då, avslut, Enrico, retur och det är öppet mål för Raja Laxo. Och den här gången träffar han inte mål. Vilken möjlighet och vilken retur han släppte där Dimi Jankulovski.
studsar lite otäckt för Dime, men det är klart att han ska stöta den än längre ut. Men det är på Rajal Aksos vänster fot och det är det som gör att han får trippa till bollen och inte riktigt känner sig komfortabel. Hade ju nästan varit helt osannolikt ifall han hade gjort mål. Sjätte matchen i rad. Unge Rajal Aksos. Dahlberg. Enrico. Väg spelar med Sönderuttesen. Tower. Lång boll framåt Enrico som inte är i offside-position. Släpper bakåt och det är ett tungt skott utifrån utav Lance Davids. Djurgården har ju fått behålla sin stomme från förra säsongen. Då man alltså slutade trea i allsvenskan, snöpligt. Ända in på guldstriden var det ju intressant vilka som skulle ta guldet. Kalmar, Göteborg eller Djurgården. Och Djurgården bedömdes ju faktiskt ha störst chanser. Eftersom man mötet avsåg att Brommapojkarna. Men gjorde precis som man gjorde i premiären allsvenskan, man föll med 1-0. Kuivasto nickar undan. Du ska faktiskt rätta det, Christian. Göteborg behövde bara vinna och det gjorde han. Ja, just det. Ja, stämmer. Power. Dahlberg. Tar avslut. Rakt i ryggen på Fredrik Lundgren. Och Djurgården börjar den andra halvleken precis som man började den första genom att sätta tryck på Gais. Lundgren, möjlighet att kontra för Gais, men det är ingen som direkt flyttar fram. Christoforidis. Parcian. Har med sig Jonas Lundén ute till höger, då tappar han bollen, den studsar ifrån foten på honom. Utav Hedinsson, Dormas, Christoforidis fastnar på Marcus Johannesson. Och Dahlberg verkar ha kommit lite längre ner i plan just nu. Tar emot bollar, fördelar bollar och ligger nästan som en mittfältare, känns det som. Och Rajal Aksos ser ut att ha klivit upp på topp, men det kan ju vara en tillfällighet. Här kommer Wanderson. Han har inte fattat den här bollen. Nu har vi Johannessons insats mot Christoforidis. Så har det blivit mål i den matchen som startade precis klockan 8. Halmstad har tagit ledningen mot Malmö. Alexander Prent. Ja, då han satt det på Prent, Alexander. 1-0 i den matchen alltså. Får inkastet på sig. Hålls undan av Lance David, så det blir bara inspark utav det där. Davids upp mot Dahlberg. Nyttig i på de där bollarna, Mikael Dahlberg. GIF Sundsvall förra säsongen. Här är möjlighet för Gais. 2-mot-2 situation. Persian är det som tar fart. Han med sig Christoforidis. Utmanar själv. Kuivasto. Så springer han rakt in i den stora starka finländaren.
Magnus Persson inte riktigt nöjd med det där domslutet. Rättare sagt att det inte kom något domslut. Persian som är liten och lätt sprang in i en betongmur. Raja Laxo in mot Jonsson var det tänkt. Bobby Fiberg där Kroos. Han får inte undan bollen riktigt. Här får han en ny möjlighet att sopa undan bollen. Bobby Fiberg där Kroos som har varit intressant för många klubbar. Bland annat Djurgården har varit intresserad utav där Kroos. Om man spelar idag så förstår jag det. Jag tycker det är mycket, mycket bra fotbollsspelare. Stark huvudspelare också. Ja, även om Djurgården har fått ett par heta chanser så har guys hela försvarslinjen skött sig bra. Får se om Magnus Persson har rätt eller inte. Jag håller med Magnus Persson till 100%. Det ska inte vara straff, men det ska vara en indirekt frispark. Obstruktion. Titta, han bara blockerar bort honom. Bara kliver fram, tar spelare. Mm. Han tror på publiken. Ekong rensar bara undan. Ja, han tog en liten chans där. Kuivas då, som gick hem. Klev rakt in i spelaren istället för att bry sig om bollen. Ja, med tanke på de här resultaten som föreligger ser det ut som att Allsvenskan ska delas upp ganska tidigt den här säsongen med Kalmar som har sprintat ifrån i topp och Göteborg kommer väl vara med där uppe och Halmstad. Ja, men vi har två lag så att det är och Djurgården. Fyra omgångar extra så att mycket, mycket kommer hända och dessutom EM-uppehållet. Det kommer nog, det där transfermarknaden, där tror jag mycket kommer att avgöras vilka lag som blir av med spelare. Titta här, det är Mattias Jonsson på väg fram. Och vilka lag som gör bra nyfär. Jag menar, det är bara titta AIK och spela bort sig själva när man sålde. Den förre Gais-spelaren Wilton Figueredo förra säsongen hade pratats mycket om det. Djurgården är ny attack på högersidan. Även om Gais har hållit spelet uppe bättre nu under ett tag. Här är den andra halvleken. Då vinner man mer dueller också centralt. Gais som värmer upp sin bästa målskytt den här säsongen. Björn Andersson som tydligen är på väg in i spel. Björn Andersson med 22 på ryggen. Titta här, John Tower. Ja, han får in bollen i straffområdet också, starkt gjort utav Tower. Enrico, ja, han tar avslut naturligtvis. Han träffar knappt mål, eller han träffar inte mål överhuvudtaget. Björn Andersson alltså, omskolad försvarare om man får säga så. Han ska i alla fall in här istället för Christos Christoforidis. Som inte fick så mycket uträttat i sin första match från start. Ganska otacksam roll också, stångas med Djurgården på bortaplan ensam. Det är inte den enklaste uppgiften. Vandersson har fått en smäll i huvudet i närkampen där med frågan är, ja det är Sölvi Ottosen som är uppe med armarna. Ja, han nickar faktiskt ihop med Lundgren. Ottosen är där också. Andersson snart på benen igen. Den här Björn Andersson alltså, han har gjort två mål så här långt.
var bland annat med och satte det avgörande 2-0, eller avgörande. Han gjorde 2-0-målet mot Hammarby i Gais enda segermatch så här långt i Allsvenskan. Och sen gjorde han reduceringen när Gais förlorade mot Trelleborg borta med 3-1. Så två mål, men om det är segersött med över målen, det återstår ju att se vad Björn Andersson kan prestera idag. Kristoforidis får lämna i alla fall. Som vi ser, fyra matcher inbytt en gång tidigare den här säsongen. Friberg där Kroos, Enrico nickar omedelbart bollen tillbaka. Här då Björn Andersson i sin första bollkontakt. Stor, tung spelare. Ekong. Och det känns Gais ganska stort och starkt i jämförelse med en del av Djurgårdsspelarna. Jag tycker överlag Gaisarna ser tyngre ut. Utan att nämna det någon negativ bemärkelse. Här kommer André Komac. Lägger bollen till rätta. Rakt på Andreas Tobiasson. Raja Laxo. In mot Dahlberg som nickar ner. Och det är Mattias Jonsson som avslutar på Dime Jankulovski. Ett bra Djurgårdsanfall. Riktigt bra. Det är det här. Det är det de är. Två stycken starka forward. Upp på touch. Volley, ja. Dime står rätt placerad. Men den som drar igång det hela, det är Komar som har två fantastiska dribblingar och vinner en 40-50 meter. Här får han en frispark. Bollinnehav. Men vad det kan betyda i en match, det har ni ju sett på de tidigare matcherna, att det betyder inte speciellt mycket i vissa fall. Persian in mot Oskar Wahlström som får bollen i bröstet. Det var bra tryck i det där skottet även om det var i snäv vinkel. Levon Persian. Ja, bra gjort av Oskar att inte släppa den retur, för där han är. De flesta av oss förväntade oss ett inlägg där. Chanser de har vaskat fram heller. Framförallt Mattias Jonsson som har haft två riktigt fina möjligheter. Persian. Björn Andersson tar emot. Stannar upp en aning och så petar han vidare till Persian. Inlägget. Rakt på Oskar Wahlström som enkelt kan plocka ner den bollen. Han sätter igång spelet snabbt. Raja Laxo. Upp mot Dahlberg var det tänkt. Raja Laxo, Mattias Jonsson tar emot. Så blir han av med bollen till Fredrik Lundgren. Som ligger och släpar defensivt. Och sopar upp de flesta bollarna som landar bakom det främre fältet av mittfältare i Gais femmanna mittfält. Offside.
Ingen tvekan där ifrån Lars Rönnmark. Dagens publiksiffra 9237, ett fall framåt för Djurgården som, vad var de hade mot Halmstad, var det 7000 någonting i den stilen. Ja, men då var det snöstorm och idag är det minst lika kallt men ingen snö. Okej. Men publiksnittet har fallit i Allsvenskan för alla lag. Björn Andersson nickar ner. Wanderson kommer inte runt Marcus Johannesson. Gais kan samla sig nu kring Djurgårdens straffområde. Då kommer en sån där passning. En teori bara, Thomas. Två orsaker till det. Ja. Den har startat. Det är första gången på mannaminnen som han startar redan i mars. Och, men framförallt så är det ju så många fler matcher. Så att de här säsongskort marginalåskådaren går inte att titta på fotboll var tredje, var fjärde dag. Intresset runt omkring Allsvenskan är större än någonsin. Får inte glömma bort heller att det är 15 hemmamatcher för lagen den här säsongen. Och jämför det då mot 13 tider, vilket kan ju på så sätt, det ger en större publik men sämre publiksnitt. För många lag. De här två extra hemmamatcherna. Det är klokt som en bok, Christian. Ja. Magnus Persson. Jag är relativt nöjd med det han ser. Dock inte det här. Raja Laxo. K-match. Lance Davids. Fyller på. Ottosen. Djurgården med mycket folk kring. Gais straffområde nu. Och så missar Dahlberg skarvningen. Och då kan Gais ställa om. Andersson hittar inte rätt med nicken till Hedinsson som han hade tänkt sig. Då kan Lance Davis komma i en ny anfallsvåg. Mattias Jonsson har Dahlberg inne i straffområdet. Och så går Raja Laxson kull. Ingen straff, tycker Ingvarsson. Straff naturligtvis, tycker hemmapubliken. Samtidigt som Gais, de bryr sig inte om det där. De ställer om till attack. Ekholm, titta här. Persian. Han ville nog... Och sin sida har en straff och Magnus Persson är rasande. Magnus Persson är rasande för den situationen. Mycket bra inspel och det är klart att det är straff. Där ska han inte... Han flyger ganska lätt också. Ja, där... Här. Nej. Brytning av Ekholm som är på bollen i det läget. Där ska Gais ha straff. Varför ska Tauer dit med foten? Hörna för Gais. Det blir en variant. Durmas i skottläge. Han tar avslut. Ett tungt skott som fastnar i högen bland spelare framför Djurgårdens mål. Raja Laxo med bra fart. Utmanar hela vägen. Jonas Lundén hem till Jankulovski. Ekholm, rutinerat, håller undan för Sölve Ottosen. Ja, frågan är när Djurgården ska göra sitt första byte. Det ser ut som faktiskt att Akiri Hilakti ska komma in i spelaren. Han har ju varit skadad under de fem matcher som har spelats innan. Mittfältaren alltså som har ett förflutet i bland annat Crystal Palace. Och dessutom rutin från den tyska ligan. Här kommer bollen in mot Oskar Wahlström. Längst fram Levan Persian. Wahlström sätter igång spelet snabbt. Det känns som vi får en liten tempohöjning nu. Johannesson. Svår boll för Dahlberg som blir alldeles för brant. Och Djurgården gör ett dubbelbyte. Jag var här när Akiri Lakti gjorde sin första match och jag lovar att han kommer få med sig publiken och det är precis det Sigge Jonsson vill ha nu. Durmas, Wanderson tacklas utav Lance Davids, en schysst tackling tycker Ingvarsson. Lance Davids
Raja Laxo, vinner han den här bollen? Nej, det gör han inte. Såja, publiken ställer sig upp på Stockholms stadion. De gillar Akiri Hilakti, uppenbarligen. Snart på vägen i spel och precis som Jöns Kusias här. Som ju avgjorde mot Gävle. Med 2-1 målet i den matchen. Sölve Ottesen har ont. Snabbt kastat utav Geis. Och trodde nästan att det här bytet skulle verkställas. Wanderson lägger bollen rätt. Får ingen frispark. Och Ingvarsson har en hög nivå minst sagt i den här matchen. Jonsson. Bobby Friberg Dacruz löper rätt och så får han lite problem att kontrollera bollen, men han har tur. Eller tur, det förtjänar man ju, men det gjorde han bra till sist. Bobby Friberg Dacruz. Raja Laxo, Dahlberg på rätt sida. Jankulovski också han rätt ute. Ja, det där bytet dröjer. Och fjärdedomaren står. Ni ser det inte i bild. Fjärdedomaren står vid sidlinjen, både med Jöns Kusias här och Akiri Hilakti. Lundén och Björn Andersson. Och då kommer då dubbelbytet från Djurgårdens sida. Sölve Ottesen har gjort en strong insats. Har mattats något här i den andra halvleken. Byts av utav Akiri Hilakti. Och så ska man då också plocka av. Jag tyckte jag hörde någon nämna Jöns Kusias här mot Mikael Dahlberg som får kliva av, inte Sebastian Raja Laxo som var förstahandsbeskedet som vi fick. Och då har väl tränarduon tänkt annorlunda på en kort stund. Det var för att Ottesen stukade till foten. Så då tog man Ottesen istället för Raja Laxo. Dahlberg mot Jöns Kusias här var valet på topp. Och då vill man utnyttja Jöns Kusias här snabbhet naturligtvis. Här kommer Persian. Han gör det där riktigt bra in i straffområdet. Stressar Lance Davis, trycker undan honom i närkampen. Persian. Och så drar han på sig en frispark när han fäller Lance Davis. Hur tycker du Ingvarssons nivå har varit? Jag tycker han har varit bra faktiskt. Sen så är det klart att man med reprisspel alltid kan se att han har missat en straff och sådär. Men jag tycker ändå att han har skött sig bra. Här är det klart att mycket bra, mycket bra av Ingvarsson. Titta här då, Jöns Kusias här i sin första bollkontakt undan utav Jonas Lundén. Bra gjort av Ingvarsson att inte gå på den filmningen vi fick se. Sen så tycker jag att det är straff till Geis. Lundén, Hedinsson. Bra fart på benen. Tittar efter Björn Andersson och så slår han bollen via Towers ben. Björn Andersson är där och täcker undan till hörna. Och guys, mycket jämnare med Djurgården här den andra halvleken än vad fallet var i den första. Även om Djurgården hade en intensiv inledning på den andra halvleken. Det är snart bara 90 minuter kvar. Här kommer hörnan. Ganska högt slagen. Bobby Friberg Dacruz.
Vik och rensar undan. Tower ut på Ekong. Han låter den där rinna ut. Varför kan man fråga sig? Lundén mot Björn Andersson som täcker bollen. Nu i närkamp med Marcus Johannesson. Johannesson frispark också utav det där. När vi pratar om det där med tröjdragningar så är det snarare Johannesson som ska ha frisparken emot sig. Nu vet du vad tröjdragning i straffområdet innebär. Men det där är... Det går på bonuskontot på något sätt. Ibland. Lundén. Andersson hoppar för tidigt. Ekong. Spelar rakt på Enrico. Som var ganska fri väg fram. Förbi Ekong. Och så kan han avsluta med högen. Det är ett lurigt skott som Dimo Jankulovski gör klokt i att hålla. Ja, strålande gjort av Dime att hålla den där. För att om man inte gör det, då lovar jag det. Då står det 1-0 till Djurgården. Och vi hade ju en liknande situation där Sebastian Rajolax fick avsluta med vänsterfoten. Tower. Och så åker då... Björn Andersson på ett gult kort. Jag trodde först att han slängde upp kortet mot Ekong. Det är Björn Andersson som tacklar sent. Det finns ju andra kort man hade kunnat plocka upp i andra situationer och andra sidan. Men det kan vi strunta i nu. Hade Ekong åkt på ett gult kort till, då hade han åkt ut från matchen. Rico. Bollen tillbaka till Akiri Hilakti. Dimi Jankulovski plockar ner den tämligen enkelt. Dimi Jankulovski får ju naturligtvis inte glömma bort i en sån här match. Han är en del i laget som alla andra har gjort väldigt, väldigt bra så här långt. Vanderson ska ut. Och... Man ska plocka in Daniel Niklasson i Gais. I matchens avslutande 15 minuter. Niklasson. Som hämtades från Mjällby 2005. Det är ett mål på 19 allsvenska matcher i fjol. Men var nyttig i Superettan för Gais. Rajalaxo fotas på ganska enkelt utav Ekong. Så tappar man bollen i Gais men får också frispark. Och publiken blir ju... Ja, de håller naturligtvis inte med Martin Ingvarsson i den situationen. Vanderson och Karmo ut alltså. Och in med Daniel Niklasson. Vanderson drar på sig buro för att han... inte går snabbt nog av plan. Nu gör han korstecknet också. Ja, då är det ju bara en brasse kvar som ska komma in i spel så är det ju komplett. Nu blir ju Vanderson utplockad i och för sig, men det är en kvar. Titta här då. Studsande skott som Wahlström kan läsa av ganska enkelt. Thiago Quirinho som får stå på sparlåga. Hade en tuff första säsong i Djurgården där han var stort och ifrågasatt i stort, men förra säsongen då lossnade det för Thiago. Rasmus Bengtsson har reducerat för Trelleborg.
i den matchen. Här är mållöst. Djurgården alltså precis har genomfört ett dubbelbyte. Gais gjorde det senaste bytet. Niklasson in på plan. Bobby Friberg, Dacruz. Stark i defensiven. Niklasson släpper bakom ryggen. Här kommer en kontringsmöjlighet för Gais. Björn Andersson. Ja, ja, han håller undan för Marcus Johannesson. Men hans, jag tror hans storlek straffar honom lite grann där. Marcus Johannesson är ingen liten kille, men han åker på ett litet skamgrepp där också, Johannesson. Så det var nog rätta Ingvarsson. Han stod bra placerad. Inlägg Enrico. Undan utav Ekong. Inte tillräckligt lång. Raja Laxo. Kirinho är på väg in i spel, ser det ut som. Jag tror att man går upp på tre forwards. För att... sätta det där förlösande målet då. Lance Davids, Enrico. Djurgårdens spel stannar upp en aning och så är det en lurig boll som studsar fram till Dimi Jankulov. Kirinho är alltså på vägen i spel. Och då är det den andra brassen i Djurgården, Enrico, som ska plockas av. Han var pigg i den första halvleken, Enrico, bland annat med det där stolpskottet, du glömmer inte bort. Han har haft ett par avslut också som ställt till det för Dimi Jankulov i Gais mål. Yazar hinner inte fram. Ekong är där och stör med det mesta. Ekong som nu har gått ner som, ja, han känns nästan som en mittback. Ipke Ekong. Prince Ipke Ekong. Mycket bra fotbollsspelare och Gais har fått matchen precis dit de vill. Har till och med några passningar inom laget nu. Ja, nu kanske till och med på offensiv plan halva. Aj. Rihilakti, K-match. Yazar. Fyller Djurgården på med folk längst ut till vänster. Raja Laxo som får bollen där. Så vandrar han inåt. Davids. Enrico kan komma med ett inlägg. Det är 3-3 in i straffområdet. Jankulovski boxar undan. Men inte tillräckligt lång. Raja Laxo skjuter över. Har ni sett? Han har haft två öppna lägen, Sebastian Raja Laxo. Enrico ut alltså och så in då med Kirinho som gjorde 8 mål på 13 matcher förra säsongen. 9 totalt i Allsvenskan. Det blev faktiskt ett mål 2006 också. Han har spelat, han har varit inhoppare i 3 matcher hittills, Kirinho. ...14-miljoners förvärvet. Det var i alla fall runt de siffrorna det spekulerades kring. Och ofantliga inkomster i framtiden på en försäljning för Djurgården. Det var så man investerade i alla fall. För det är inte så att klubben går och slänger upp 14 miljoner, utan det är investerare runt omkring laget. Rihilakti går tufft in i närkampen, vinner bollen också. Och då är det Kirinho och Jons Kusi Azar på topp. Mattias Jonsson drar sig tillbaka. Tar sin högerposition som mittfältare. Som Djurgården har stuvat om. Det har Gais också gjort lite grann, tycker man. Hans på Daniel Niklasson. Mindre än 10 minuter kvar att spela. Det är svårt att kalla det här för en typisk 0-0-match. Även fast det står så. Kirinho. Jonsson.
Pashian. Niklasson har med sig Björn Andersson. Djurgården med fem spelare hem på egen planhalva. Niklasson väntar med att måtta inlägget. Det är bara en Gais-spelare inne i straffområdet och den vill Björn Andersson gärna ha den bollen. Hedinsson. Lundgren. Ja, det är ett bra skott utav Lundgren, men det täcks undan utav Marcus Johannesson och den där rullar ut till hörna för Gais. Ja, det hade ju nästan varit för mycket om Fredrik Lundgren hade gjort mål igen mot Djurgården. Pashian löper ut för att ta hand om hörnan. Precis som vi sa innan matchen, det var inte många som visste om det här var innan Allsvenskan ska starta. Men jag tycker han har gjort en fullt godkänd match. Mycket lust på den där bollen. Nickas undan utav K-match. Det är Kong. Ingen offside in i straffområdet och bollen studsar ner i fanen på Oskar Wahlström och så tittar man ut. Det är Andreas Tobiasson som har den där fina chansen. Tittar man ut mot den assisterande domaren Mattias Klasenius från Djurgårds håll. Med arga ögon. Jag vet inte jag. Titta här. Ingen offside. Marcus Johannesson upphäver ju offsiden. Han står långt ner redan där, Marcus Johannesson. Inte då. Det är Tobiasson som knoppar till bollen. Och kanske tittade lite på Hedinsson som var på väg ur offside. Position, men han deltog ju inte i spelet. Azar. Jankulovski. Nu ser det, är det härligt med hemmapublik. Reagerar på varenda situation. Edinson. På djupet mot Pashian. Som bjuder Lance Davis på en liten åktur. Jag tror att det sitter ett par guys här framför tvn och åsikter om varenda domslut också. Så sant, så sant. Raja Laxson. Hittar inte fram med passningen. Och det är också en svit som kan spricka idag. Sebastian Raja Laxson som alltså har gjort mål fem allsvenska matcher i rad. Jag måste erkänna, jag har inte tittat i historieböckerna på det sättet. Men frågan är om det är något slags rekord eller någonting i den stilen. Azar. Backar tillbaka lite när Andreas Tobiasson kliver fram. John Tower kommer med inlägget istället. Jankulovski där ute. Och det gör han ju elegant. Gais målvakten. Team Jankulovski. Som en gång i tiden tillhörde Frölunda som producerade bra spelare på löpande band. Det har stannat av lite grann nu. Frölundas fina utveckling utav spelare. Spelat. Dag Hedinsson bjuder Djurgården på det där inkastet. 5 minuter kvar att spela nu. Durmaz. Bobby Fiva i Da Cruz. Jagar Raja Laxo. Håller honom på rätt sida så att säga. Niklasson har ytor ute till höger. Svår boll utav Niklasson. Niklasson som får applåder av hemmapubliken för den där bollen. Han ber om ursäkt också. Tower. Manas på utav publiken och så nickar Raja Laxo rakt i pannan på Azar. Så lite snopet ut. Pashian. Ja, han tar sina sololöpningar själv och utmanar. Fastnar han på Marcus Johannesson den här gången. Ja, återigen, han har otrolig speed. Vad säger han? Armenisk landslagsspelare alltså. Jonsson, en chip fram mot Jons Kusiasar. Bra försvarsarbete utav Jonas Lundgren som nickar undan. Upp med bollen, signalerar tränaren Magnus Persson. Jag tror att ni såg honom i bild där för ett kort ögonblick. Nu är det ingenting som finns. Nu är det ingenting som heter spelidé som finns kvar längre, utan nu kör man ju bara. Titta här då, det är inte alls illa ifrån Pashian. Han
skruva sig bort ifrån Wahlström. Inte helt ovärd även. Davids. Ekong. Han gör det där kallt, Ekong. Kirinu tvekade en aning. Niklasson. Och Gais spelar upp ordentligt här i slutet av matchen. Här kommer Persian. Hinner han bollen? Ja, då, det gör han. Nej, den är ute. Inspark Djurgården. Mattias Jonsson. Lång boll mot Jons Kusias här. Niklasson utav Bobby Friberg där Cruz. Och så Ekong. Slarvigt spelat utav Ekong. Bollen ute för Jons Kusias här. Och publiken som sitter på vår sida, så det är väl den motsatta, såg exakt att bollen inte var ute. Men det är så, om Djurgården ska bara... Oj. Irriterat. Det är Durmaz som får Mattias Jonsson över sig. Ja, lite märkligt. Han får ju faktiskt handen. Får ju hjälp upp. Då ska man inte slå undan den. Durmaz är arg. Men om Djurgården ska spela lite längre här i slutet på matchen, då måste man ha med sig folk upp och vinna andra bollen. Då kan inte Mattias Jonsson stå som en högerback och Djurgårdens mittfält på egen mittlinje och låta två forward springa, utan då måste man vinna andra bollen, för det är den man har chansen på. Snart slutminut av matchen, 0-0. Ett resultat som jag tror Gais är nöjda med, trots allt. Tower. Tobiasson. Ta det säkra för osäkra. Tower har bråttom. Quirinho möter. Vill ha inkastet, får det också. Tower på ett tillslag. Jons Kusias här. Försöker klacka fram bollen till Jan Tower, men det var stängt där. Raja Laxo in i straffområdet. En spark över huvudet. Lundén nickar bort bollen. Niklasson. Uppvaktas utav Jons Kusias här, och så tar han den ner till hörnflaggan. Se till att bollen stannar kvar i spel, men han tappar den. Raja Laxo utmanar. Två spelare, kommer inte emellan. In med bollen i straffområdet. Djurgården har lite tryck nu. Men Gais är väl samlat. Hedinsson bort med bollen från Gais håll. Och vi är snart inne på stopptid utav den här matchen. Och Gais håller undan. Mot slutet. Lång boll utav Marcus Johannesson. Bobby Friberg da Cruz. Som har varit hur säker som helst i försvarsspelet. Nickar undan. Där är han igen. Göran Andersson dämpar bollen. Mattias Jonsson. Tre stopptidsminuter har vi kvar att spela på matchen. Och då är det mycket som kan hända. Som här till exempel. Quirinho in i straffområdet. Bollen studsar lite underligt på Gais-försvararna. Jankulovski väntar med att plocka upp bollen. Gör sig ingen brådska. Tre stopptidsminuter. Men det är väl bytena då som summeras in där. Jag har sagt det förut, det är nästan alltid en minut i första paus, första halvlek, och så tre minuter i andra. Rihilakti. Tanken är att han skulle ha ett par minuter. Här kommer Sebastian Rajalak, så in från höger, in med bollen mot Quirinho. Jankulovski. Christian, jag förstår inte Djurgården. Om man verkligen vill vinna, jag menar verkligen vill vinna, då kan man inte stå med fyra, hela sin backlinje på egen plan halva när man har sista anfallet. Tower. Mattias Jonsson som var centralt placerad den här gången. Du ser själv, det är två forwards som får jobba helt ensamt i Djurgården. Gais ägnar sig åt lite passningsspel, lite kvadratenspel nere på egen planhalva. Tobiasson, och så kliver Jons Kusias här fram. Då kommer den långa bollen. Björn Andersson möter Tower. Rihilakti, och vad är det jag skulle säga om Rihilakti? Det är man vill få igång Rihilakti i den här matchen. Det är därför han har fått de här minuterna, för att han ska vara fräsch till derbyt mot AIK.
Titta här då, Persian. Ja, han tar sig igenom. Kan han avsluta också? Ja, det är inte alls tokigt. Det är Djurgårds ben emellan. Annars hade det varit ett riktigt bra skott från Persian. Slutminut snart. Rihilakti. På djupet. Undan utav Tobiasson. Och visst kan det komma mål i den absolut sista minuten. Titta bara på vad Kalmar gjorde mot Hammarby senast. Ja, men det finns inte ens tillstymmelse till att skapa något tryck på Geis. Det är snarare tvärtom faktiskt. Ja, jag tänkte åt bägge håll. Friberg da Cruz rensar undan. Och snart bara en halv minut kvar. Quirinho, Nick Skarvar, Kusias här är där, men också Jonas Lundén. Urmas. Titta här. Hedinsson på djupet för Niklasson. Wahlström ut och tar hand om bollen och tvingas spela ut över sidlinjen. Och publiken blir som vansinnig. Han hade ju inga alternativ, Wahlström, i det där läget. Han hade inga alternativ. Ekong. Matchen slut. Burop på Stockholms stadion. Något som tycks förfölja de flesta Stockholmsklubbar när det går dåligt. Nu är det nog inte bara Stockholmsklubbar som följs av burop när det går dåligt. Guys är nog hur som helst ganska nöjda med den här poängen skulle jag tro. Framförallt hur man genomför andra halvlek där man kliver upp på planen och gör en mycket, mycket bättre halvlek än första där det är egentligen ett lag på planen. Sebastian Rajalax fick sin svit bruten med 5 mål på 5 raka matcher. Han brände till och med ett par chanser även om han var farlig i den första halvleken. Ja, faller bort ganska mycket i andra halvlek, men glöm inte, han har faktiskt en riktigt, riktigt bra chans i andra halvlek när han skjuter över mitt, ja, mer eller mindre på straffpunkten.